Elliot. Ellie. Ja. Det har hänt en grej. Du vet den där killen jag har hängt med ett tag? Ja, vad är det med honom? Han är inte riktigt en vän. Vänta. Kommer du ut nu? Är han din pojkvän? Vattne! Han langar! Lättare grejer bara, inget allvarligt! Vad fan har du med det att göra? Jag har sålt åt honom ett tag. Nästan ett år nu. Jag skiljer honom med del pengar. Hur mycket? Det var inte mitt fel, jag ville aldrig... Hur mycket? Pengar jag inte har. 30 000. Hur kan du vara så dum i huvudet? Var ska du få de pengarna ifrån? Det började så lite. Jag tänkte inte. Nej, det kan vi vara överens om. Det blir alltid så här med dig. Ända sedan vi var barn. Alla andra verkar ju kunna gå åtminstone en månad utan att ramla från något jävla stup någonstans. Men det är tydligen väldigt svårt för dig. Jag vet att det var dumt, okej? Okay? Jag vet att jag aldrig skulle dragit mig in i den här skiten från början. Men jag behöver hjälp. Jag klarar inte det här själv. Och du tror att jag bara kan hosta upp ett 10 000 lappar? Från ingenstans! Är det du vill? Att jag går i god för dig på något sätt? Det var inte så jag menade. Jag bara... Jag vet inte vad jag ska göra, okej? Okay? Jag lovar att betala tillbaks! Om du bara kan låna 20 åt mig! Jag har studielån och räkningar att betala. Jag kan inte bara ordna allt åt dig hela tiden. Fattar du det? Skit i det då! Kan vi lika gärna råna en bank? Men jag är så värdelös för dig. Jag kanske aldrig hade hamnat här om du någonsin kunde stötta mig. Så du vill ha mitt stöd i alla dina dumma beslut som antagligen kommer att få dig dödad? Du är min bror. Jag klarar inte av att se dig kasta bort ditt liv gång på gång. Och jag tänker fan inte stötta dig när du springer runt och säljer hasch till trasiga tonåringar. Men hjälp mig då. Om du bryr dig så mycket, jag kommer fan bli dödad imorgon. Om jag inte får tag på pengarna. Vad vill du att jag ska göra? Vad har du gjort med honom? Va? Är dina smutsiga pengar verkligen så viktiga för dig? Du kommer aldrig få några jävla pengar. Du kan göra vad fan du vill med mig. Jag vet inte varför du har gjort allt det här, men fan var det om du har gjort honom illa. Jag kommer ändå inte göra någon skillnad. Det finns inga pengar. Jag vet inte vad din bror har sagt om mig. Men jag är inte alltid elak. Faktum är att jag oftast är väldigt trevlig. Det är klart att en bra kille som du inte är van vid den här typen av obehagliga situationer. Men så pass
otrevliga konsekvenser. Men som jag tidigare nämnde, Elliot är en hygglig människa. Och därför får de mig en chans att fixa det här lilla missförståndet. Lätt som en plätt. Du förstår inte. Jag kan inte involveras i den här typen av grejer. Det är emot mina principer. Det måste finnas något annat sätt. Du prövar mitt tålamod. Varför försöker man hjälpa till? Jag förstår. Det är inte så att jag tar lätt på din generositet. Men jag kan helt enkelt inte... Lilla gubben. Nu är det så här att antingen tar du min hjälpande hand och kan låta din söta lilla bror ta konsekvenserna. Men det vill du inte. Du kan låta din söta lilla bror ta konsekvenserna. Eller hur? Men det är helt upp till dig. Hur kan det vara helt upp till mig? Jag försöker bara hjälpa min bror. Du måste förstå att han fortfarande tänker som ett barn. Han har alltid lyckats hamna i onödigt komplicerade situationer och har alltid fått betala för sig. Men ändå så fortsätter han. Du vet säkert vad jag menar. Du känner ju honom. Vissa människor är helt enkelt bara på det viset. Men jag vet att han kan bättra sig. Om du skulle kunna göra ett undantag. Den här enda gången så vet jag att han skulle kunna bättra sig. Snälla, jag ber dig bara den här gången. Bara den här gången. Elliot, jag tror inte att du förstår vad min position gräver utav mig. Jag hanterar saker som denna mer eller mindre dagligen. Det är en del av mitt jobb. Om jag gör ett undantag gällande din bror, måste jag göra ett undantag gällande alla andra. Jag har alltid prisat rättvisa högst av allt. Så du kanske förstår varför jag omöjligen kan göra vad du ber mig om. Snälla, han är bara ett barn. Nej, jag har gett ett bra erbjudande som du för ditt eget bästa borde acceptera. Nå, hur blir det? Du måste verkligen älska din bror. Måste man inte älska sina syskon? Jag menar, någon sorts skyldighet har man väl att hålla dem vid liv åtminstone. Jo, det är väl inte så ofta det innebär att sätta sitt eget på spel. Allt vi gör är ändå livsfarligt. Det vore inte ett allt för långt steg. Det finns olika grader. Vad är du här förresten? Den där mannen. Vi var ihop ett tag. Och sen så hamnade jag mest här. Verkar ju mysigt att jobba för ett ex som inte verkar ha några som helst problem att slita av valfri lön på första bästa människa. Ja. Jag har inte turen att ha någon som du i mitt liv antar jag. Du kan ju bara dra om det inte är någon som håller dig kvar. Var skulle jag dra? Med tvättade pengar och inget jobb. Jag har gjort det här sedan jag var 19. Det blir inte mycket mer. Kanske skulle jag lämna min bror åt sitt välförtjänta öde och ta med dig till Berlin. Ska man fly så får man hitta på något mer romantiskt än Tyskland. Vad händer med Paris eller Amsterdam? Klyschor finns av en anledning. Sen är det Amsterdam en romantisk klyscha. Som alltid. Det är med på Expressens topplista över romantiska städer. Hänger du mycket på Expressens topplistor?
Självklart. Vad ska man annars göra om kvällarna? Böcker. Har du hört talas om det? Ett ganska intressant koncept faktiskt. Men gud, det måste jag prova. Du kommer älska det. Ja, det går inte att förneka att topplistor blir lite enformiga efter ett tag. Är det bara romantiska resmål eller med andra listor också? Jag kombinerar det med världens 10 snyggaste händer. Vem fötter då? Tycker du inte om fötter? Har jag kanske stött på en fotfetischist? Åja, men jag minns allt det där så väl. Den kvällen, ditt ansikte. Varenda ord i mina förtrollade läppar. Varenda pålande skratt. Jag kommer ihåg varenda hårstrå låg på ditt huvud. Jag skulle kunna räkna dina ögonfransar ur minnet. Du var så vacker. Om jag inte var så otroligt dålig på att måla hade jag täckt varenda vägg här inne med porträtt av dig. Det där är mitt lyckligaste minne. Aldrig, inte sedan jag var ett litet barn, hade jag varit så lycklig. Inte som då. Men den dagen, de löftena ledde till allt det här. Allt det som kommer efteråt. Det värsta minnet jag kommer att ha. Min bror klandrar sig själv. Alla klandrar honom. Men det är inte hans fel. Inget av det här. I hans film. Hon dödade mig. Hon tog livet av mig. Och jag älskar henne. Jag älskar till och med hennes svek. Jag tror att jag älskar destruktivt. Jag ger mig allt till någon annan helt utan eftertanke. Du gav mig det aldrig tillbaks. Gud! Släpp ut mig. Släpp ut mig! Jag har inga pengar. Det är hela sanningen. Men jag kan ju inte heller skaffa fram några om du inte släpper ut mig, eller hur? Om du kan göra ett undantag så kan jag det. Vi kan mötas på mitten. Jag accepterar ditt erbjudande, okej? Snälla, släpp bara ut mig. Thank you.
I'm going to go to the church.
inser i alla fall. Henne är jag säker på. Så. Du gav mig hela dig. Jag är det enda som håller dig vid liv. Det enda du är säker på. Du älskar mig. Som Romeo älskade Juliet. Som Tristan älskade Isolde. Du är en sån romantiker. Kanske tror du till och med att jag var tvungen att berätta för honom vad du hade gjort. Var han kunde hitta dig. Jag älskade dig. Aldrig. Hör du det? Aldrig! När jag knullade honom den kvällen. När jag kände honom röra sig i mig bara en vecka efter bröllopet. Kunde jag slappna av för första gången sen jag träffade dig. Du anar inte hur utmattande det är att fejka kärlek varenda jävla dag. Att spendera så oerhört mycket tid med någon jag inte ens tycker om. Det var så enkelt att få dig att tro på det. Hur skulle jag någonsin kunna älska någon som är så sorgligt patetisk? Yeah.
är du här förresten? Den där mannen. Vi var ihop ett tag och sen så hamnade jag mest här. Det är ju mysigt att jobba. Jag har inte turen att ha någon som du i mitt liv, antar jag. Ska man fly får man hitta på något mer romantiskt än Tyskland. Vad händer med Paris eller Amsterdam? Vad händer med oss? Jag gav dig hela mig. Du är det enda som håller mig vid liv. Jag älskar dig. Som Romeo älskade Juliet. Som Tristan älskade Isolde. Du måste tro mig. Jag hade inget annat val. Jag älskar dig. Hör du det? Den här kvällen när vi träffades kunde jag slappna av för första gången på så länge. Jag trodde verkligen att det skulle gå. Elliot? Ellie? Ja? Jag vet inte vad jag ska göra, okej? Jag lovar att betala tillbaks om du bara kan låna 20 åt mig! Jag har studielån och räkningar att betala, jag kan inte bara åka för det hela tiden! Skit i det då! Kan man inte ge mig på den fan? Jag är så jävla värdelös för dig! Jag tänker fan inte stötta dig när du springer runt och säljer hasch till trasiga tonåringar! Men hjälp mig då! Vad vill du att jag ska göra? Förlåt mig. Hur länge har jag varit här inne? 60 år något ungefär. Och på 60 år har jag lärt mig hur man ser skillnad på natt och dag här inne. När det är dag så är det ljust. Och när det är natt så är det ljust. Superenkelt. Jag önskar ibland att jag hade kunnat se skillnad på natt och dag redan från början. Vad hade jag kunnat göra som Robinson Crusoe och låta min verklighetsuppfattning förankra sig i små svartar eller jäppsträck? Men på 60 års tid har jag aldrig hittat någonting här inne som skulle kunna användas för att upprätta ett sådant system. Nu blev det natt! Och dag! Och natt, och dag, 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 och dag. Jag tror att läget är stabilt nu. 60 år. 10 dagar. Och en elefant. 2 elefanter. 3 elefanter. 4 elefanter, 5 elefanter, 6 elefanter, 7 elefanter, 8 elefanter, 9 elefanter, 10 elefanter, 11 elefanter, 12 elefanter, 13 elefanter, 14 elefanter, 15 elefanter, 16 elefanter, 17 elefanter, 18 elefanter, 19 elefanter, 20 elefanter, 21 elefanter, 22 elefanter, 23 elefanter, 24 elefanter, 25 elefanter, 26 elefanter, 27 elefanter. Thank you.
ni värre. Det är inte så att jag tar lätt på din generositet. Men jag kan helt enkelt... Jag vet inte vad din bror har sagt om mig. Men jag är inte alltid elak. Faktum är att jag oftast är väldigt hygglig. Jag har gett dig ett bra erbjudande som du för ditt eget bästa borde acceptera. Du förstår inte. Jag kan inte involveras i den här typen av grejer. Det är emot mina principer. Det är helt upp till dig. Han vet. Låt mig snälla. Låt mig ta innan mig. Vad är det som händer? 30 000. Det var inte mitt fel. Ta det lugnt. Vad är det som har hänt? Din bror har lovat mig 30 000. Tyvärr kan han inte betala. Men jag vet att du väldigt gärna vill hjälpa honom. Sluta, jag ordnar det. 30 000. Okej, jag löser det. Någon som du. Bara dra tvättade pengar. Berlin. Mer romantiskt. Amsterdam. Expressen stopplista. Mycket tid. Självklart. Böcker. Men gud. Jag älskar. Lite enformiga. Romantiska resumål. Snyggaste händer. Vem fötter då? Har jag kanske stött på en... Fotfetischist. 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 Jag gav dig hela mig. Du var det enda som höll mig vid liv. Och du sa att du älskar mig som Romeo älskade Juliet. Som Tristan älskade Isolde. Du är en sån romantiker. Men om du älskar mig, om du litar på mig, hur fan kunde du tro att jag skulle svika dig på det sättet? Försöka få dig dödad. Lika med någon annan. Var det verkligen så lätt för dig att tappa tron på oss? 31 elefanter, 32 elefanter, 33 elefanter, 34 elefanter, 35 elefanter, 36 elefanter, 37 elefanter, 38 elefanter, 39 elefanter, 40 elefanter. Hon älskar mig. Hon älskar mig inte. Utan med prästkragen plocka isär kan man omöjligen veta. Jag har räknat 1763 elefanter. Hur lång tid tar det att räkna elefanter? Jag kanske kunde plocka isär dem istället. Hon älskar mig. Hon älskar mig inte. Vem? Hon. Hon som var vacker. Är hon det? Min bror skulle veta. Han skulle svara. Han skulle böna och be. Och klaga. Hur länge har vi varit här inne? Jag har räknat till 7 elefanter. Hur långt det tar det att räkna elefanter? Hon var vacker. Är hon det? Jag har räknat till 938 elefanter. Min bror skulle veta. Han skulle böna och be och klaga. Hur långt tid tar det att räkna elefanter? 6 700 850 sälar.
romantiker. Förstår jag att Takuya är budget? Min är kukukusrik, vill alla. Vokia buai. Mitte, tapak, tu är anställd, Tamille. No se lo quedo, hermano, a dicho. Om jag sa på då, vad sätter jag sig tak när? Das ist für die Sumasche. Tiga stvarno voliš. Per quale tutto stupid? È una pace del mio lavoro. Du förstår inte. Det är mot mina principer. Antingen tar du min hjälpande hand eller också kan du låta din söta lilla bror ta konsekvenserna. Snälla, han är bara ett barn. Ja, det är inte för dig. Om du bara skulle kunna göra ett undantag. Bara den här gången. Bara den här gången. Jag tror inte att du förstår vad min position kräver av mig.
Jag älskar dig. Hör du det? Det var så lätt att få dig att tro på det. Thank you.